fått tummetottskopp om att vända och det var den där. Då är vi klara för ett nytt härligt hit runt Svampabanan i Tomelilla. 30 sekunder. Där kom den gröna lampan. Den bara skickar till en person som tittar lite där. Litet i alla fall. Det har inte regnat på ett tag så vi ska göra lite fussaj. Alf Jönsson, Eitor Krus och Nilsson ifrån Fruskan i förnamn. Rosmarie Olsson, tråkigt. Där hände någonting. Rätt husen mot sånt i den stilen, vet ni. Och de fick en kanonstart för sitt. Det kommer fixa och träffet och så. Lite tråkigt, Rosmarie som hade full härliga poäng. I ledningen, 1,5 var kvar i runda svängar. Start nummer 28, Alf Jönsson, Peter Krus närmar sig och mycket där bak nu. Det kan ju bli tufft varv det här. Alf Jönsson, Peter Krus, Alf Jönsson bromsar stoppavningen. Men han får igång karetan igen. Jajamensan, 1 var kvar. Alf Jönsson, Peter Krus, Alf Jönsson mot Jönsson. Andersson som fick en kanonstart och snurra lite fel på den fjärde platsen. Också då Rosmarie som fick bryta.